bråk med samma nämnare. Här har vi två stycken bråk. Den ena är 4/7 och den andra är 2/7. Vi ska addera de två bråken. Här har vi bilden på 4/7 och här har vi bilden på 2/7. När bråktalen har samma nämnare så blir det ju samma delar vi pratar om. Och då kan vi lägga ihop täljarna på en gång. Det vill säga 4/7 plus 2/7 kommer att bli 6/7. Och här kan man se det med hjälp av en bild. Vi tar de här två och lägger till de här 4. Och då får vi 6/7. När vi subtraherar så gör vi på samma sätt. Här har vi bilden på dels med siffror, 7/12, bråket. Och sen har vi en bild på det här, 7/12 bitar. Om vi nu ska ta bort 3/12 så fungerar det på samma sätt. Vi har samma nämnare, vi har delat upp en helhet i 12. Och då räknar vi täljarna 7 - 3 som blir då 4. 4/12. Och det är ju så här med minus att om jag har 7 här och tar bort 3 så får jag 4 kvar. Nu kan jag göra om det här bråket på ett annat sätt. Vi kan förkorta både täljare och nämnare med samma tal. Det vill säga 4. Och det innebär då att 4/12 är samma sak som 1/3. Och vi kan titta på det på det sättet. Det är ju samma storlek på det här. Det vill säga 4/12. Men drar jag strecken på det här så ser man ganska tydligt att det är samma sak som 1/3.